Ja, där har vi förarna iväg och det kan väl inte gå det här ju då. De höll sig kvar, det såg ut som någon skulle långt ut i landhållan, men så blir finske fallet. Och det gör ingenting, det är mycket roligare när alla är med och åker. Vi har blå Volkswagen i ledning och sen har vi Roth på andra plats. Nummer 28 är det som är framme i ledning. Mattias Andersson, sen har vi Andreas Roth. Nej, det har vi inte alls, för vi har ju nummer 57, Martin Hansson. Fullpoängaren från igår. Ja, nu har vi i alla fall Roth på andra plats och sen har vi en Fiat och sen Hansson, han där längre och längre. Nere på den sista plats. Och Martin som hade som tur igår, han får kämpa för sin existens i det här heatet. Han ligger på 5:e plats just nu. Det är svårt att hålla de här förarna bakom sig i en Volkswagen 1600, för det är inte den mest lättkörda bil i det här föret. Nummer 28, Mattias Andersson som leder. Och så har vi då 47. Bengt Svensson på andra plats i en liten Seat. Och bakom honom, ja vad händer där? Ja, Roth har fått ge sig. Det är ytterligare en sån här men som kommer fram. Det var fler månader. 58. Björn Samuelsson från Skene som har tagit sig förbi. 86 Andreas Roth, alltså han är nere på 4:e plats. Ja, fortfarande den här blå Volkswagen i ledningen och det är jag väldigt förvånad över i det här föret. Jag tycker det är mycket strångt kört och kunna hålla de andra bakom sig. Bakhjulsdrift är inte det mest enkla att köra i det här vällingen, men det är ju så att får man inte fäste så får man ingen fart på grejerna. Det kanske det som gör att vi har Volkswagen i ledningen. Ingen av de bakomvarande får heller inte. Där har vi i alla fall en bil som fick fäste. Den röda Saben, han flög på mig. Där har vi målgång nummer 28, före nummer 77 på tredje plats 58. 38 på fjärde, på 5:e plats nummer 57 och slutligen